Kom på tidiga här i Jönköping. För vi ska, jag och en annan är och ska käka mat. Jag typ ska ta pizza och cola tror jag. Ja, men sen ska vi ta lite fin på restaurang och jag köpte lite kläder och sånt också. Så, ja, nu är jag här då också. Klockan är mycket senare, klockan är 3 nu. Så det är ett bra mycket senare tid och så. Så ja, det är det som händer just nu i alla fall. Och borden är jättefina och så här. Jättebra. Så det blir det som händer nu, sen ska jag hem till mamma och pappa. Så det blir det. Idag med ett smink, ja. Så hon ska åka och parkera nu och sen så kommer hon, så ska vi typ äta. Jag är hungrig, typ. Jag har inte ätit sen i morse liksom, så att jag är väldigt hungrig. Men nu tänkte jag ta avsnittet, men det är lugnt att jag ska gå. Hejdå!